Hej. Hej. Sitter vi på Arlanda. Ja. Och väntar på att först ska vi äta en lunch på O'Learys och sen ska vi gå över och checka in vårt bagage på terminal 5. Och så. Extremt få flygplan det är här. For your security, please do not leave your baggage unattended at any time. Hej. Det börjar närma sig. Det börjar folk att samlas nu. Ja. Så. Nu håller vi på att starta. Vi ska strax se oss av. Det är svalt. Det var jag 20... 25, 26. Ja. Det känns svalt alltså. Kan ni här har vi de som ska hjälpa oss här sen. Nu sätter vi på anslutningsbussen till Parga, eller hur? Mm. Och i Privesia, aktionsflygplats. Mm. Och här är klockan är 21.33 här i Grekland. Mm. 20.33 här. Ja. Och nu sitter vi här och väntar på att vi ska få komma till vårt hotell. Det tar en timme att åka tillbaka till Parga, va? Mm. Johan, det ska vi till. Ja, nu är vi på Parga. I Parga hotell Johannes. Sen ser det ut. Man går ner för trappen från hotellet. Smala gränder innanför huvudgatan. Kommer vi ut på huvudgatan. Här uppe är eller huvudgatan, det är väl en av de här hotellgatorna. Här har vi legat förut. Hotell runt om och där har vi The Green Bakery som vi håller så högt. Nu har vi Parga här. Staden. Ja, det är det. Här har vi slaktare inne. Lite anonymt. Här har vi frukthandel. Och så har vi ju supermarketen här som vi brukar handla på och gjort sedan 2009. Det finns många supermarkets i det här samhället. Titta här, vad fint med frukt och frukt och grönt. Något speciellt det här. Mm.
en stund nu. Ja, det är små motorcyklar och små bilar och alla dundrar fram här. Det bästa förmåga. Här nere till höger har vi Johnny's Place. En liten bar där vi brukar hänga. Med Johnny själv. Jag vet inte om han är uppe idag. Han var uppe sent i natt och spelade hårdrock. Och han är inte med. Kanske var hans pappa. Vi går här. Här har vi en supermarket till. Här har vi en gata upp också. Det är väl huvudgatan som kommer ner från körvägen. Här är det. Och här kommer vi ner på gång. Gångstråken är i gränderna. Taxi här. Billigt att åka taxi. Har varit i alla fall. Men vi upptäcker att priserna har gått upp även här kraftigt. De ligger väl i nivå med vad de gör i Sverige skulle jag tro. En påse chips, 30 spänn. De har ju fått väldigt billigt förut. Ja, här har vi. Här börjar matutbudet. Bageri har vi här. Har det här bageriet legat här förut? Nej. Jo, jag har handlat här förut, så det är här inne. Ja, det är ett härligt ställe det här. Ja, titta du. Ja, den där var ju fin. Olika färger var det. Ja, det var någonting för dig att titta på sen, va? Och så har vi Paxos och Antipaxos. Och fisk har vi här. Alla de former. Saliner och räkor, alla skrå där inne. Häftigt. Detta gott gör då. Musslor. Fin kolla vad musslor. Kolla där. Ja, jag älskar det här stället. Ja, jag tycker det är så fint. Det är så turistiskt, men så jävligt. Jag har väl mer klänningar. Går man då vägen upp till trappan när man ska gå upp till Castro. Nu blir det spännande att se en baren lite kvar. Ja. Här har de öppnat en glass. Det var jävligt chillig också. Här är det. Här har det ännu mer. Så vi ger röra. Mycket här. Ska vi se, där har vi gyrospita, burger. Baren är kvar. Är den det? Ja, det är den. Ja, den är kvar. Den är det. Ja, det är den. Gyrospecial. Åh gud, vad bra det var. Men inte han. Det är tjejer som är den. Ja. Men då är den kvar. Då har vi löst det frågetecknet. Ja. Jag vill gå och ta tillbaka. Ja. Jag vill gå och ta en drink och vi går tillbaka. Ja, det kan vi göra. Som vi brukar. Ja. Ja, det var det här egentligen. Skönt, va? Ja. Och här har du... Köper man biljetter till taxibåtarna till stränderna. Cesar, Kiniko, Lyknos. Va? Här har vi ankaret som också. Och så själva.
Farga som ligger där på höjden med den, med borgruinen. Det är sjätte gången vi är här hit sedan 2009. Och det känns som vi skulle kunna åka hit 6 gånger till. Det är alltid någonting nytt, det är alltid någonting trevligt och lite spännande så här. Jaha, varför inte? Fast det var cannabisblad på den där, jag tror inte du kanske vill. Oj, sorry! Jo, men symboliken kanske inte var rätt. Här borta har vi Villa Rosso. Ni ser stranden, vad fint den är. Öarna, de har toppöar här som är fantastiskt tidigare år i alla fall att snorkla runt. Nu kommer vi ner till Piso Kronier. Det är i alla fall min favoritstrand fast den har inte någon hög komfort eller bra sand eller så. Mera stenig, men det är så jävla härligt att snorkla där borta vid den där stora klippan som är längre fram. Ja, det är verkligen mysigt. 8 euro. 2 solstolar, 8. Eller parasol, 8. 80 kronor. Ja, det är ungefär vad det kostar för. Ja, det är inte så dyrt. Men jag vet när vi låg här på Achilles, då var folk hit och bokade solbäddar redan tidigt på morgon. Så då var de liksom upptagna om man la en handduk eller så. Jag vet inte om det finns några stolar heller. Ja? Nej, just det, fan. Buskarna här, det är så fina blommor. De går ju alldeles till sig. Här ska vi gå. Nej, det var inte fullt. Ingen som äter nu, de har siesta nu. Ska vi gå in och beställa i alla fall. Ja, nu går vi in på Filippas. Hej. Ja. Ska vi sitta här? Det är skugga. Ja, vi kan sitta här. Det är ju skugga, vi sitter mitt emot varandra. Nu är vi på vårt favorit lunchställe, Filippas. Filippas mixed grill. Oj, that was nice. Big. Nice. Yeah. Yeah. Ja, det var bra. En pizza tallrik och en pizza gyros på Filippas. Svårslaget med 2 stora meters till. Här får man bra mat och väl, bra omhändertagande. Filippas. Farga. Okay. Charlie, you're the same, man.
Now it's 14 years that I filmed you the first time. Så, nu har vi fått våra drinkar. Ser de det här då? Härligt va? Ja, mycket härligt. Mm. Sitter vi på rätta baren. Här ser vi, här har vi från Andreas så har vi en starter här med vitlöksbröd och lite såser. Och där har vi prawn saganaki och där har vi ett bröd saganaki också. Fetaost saganaki. Jag vet inte om vi hade beställt, men det var väldigt så väldigt gott ut i alla fall. Så det här får duga det, eller hur? Vad säger du om det här? Vad tycker du? Ja. Ja, jag tycker också det. Ja, vi har lämnat Andreas och tittar nu på den ljussatta venetianska borgmuren här. Så nu ska vi gå ner för trapporna och hem. Och lägga oss. Eller sätta oss i alla fall där ute. Vad är klockan? Kvart i tio. Ja, men det är väl lite lagom. Kvart i nio egentligen. Ja, det är det. Ja, det är det. Här är Castro. Här skulle jag också vilja gå någon dag. Så. Men vi skulle ha gått gent egentligen där borta. Det var ju det vi skulle. Ja. Men jag är så... Jag skulle ha gjort det innan. Men du, jag vet inte hur vi går för att komma ner där borta. Det är ju närmare där. Jo, men det är så många prångar, vänster, höger och sånt där som man måste se det på dagen. Ja, oj, vad sen de har lagt i trappan här. Fint. Det är det. Ja. Det är också kastet. Mm. Oj, fint där. Ja, det är lite folk. Ser du? Ja. Men mot för förra gången vi var här. Ja. Det är fullt nu. Vad tråkigt va? Ja, men det kommer förhoppningsvis. Ja, inte i år då. Nästa gång.